Vil de have en chance på ølen, får du ta den. Er du en bajskorv, då kan du dra åt helvete. Om du vill äta upp bajsen, får du ta den. Om du vill suga kuken, får du göra det. Men det finns inte någon som kan säga dig att det är